Tack så mycket, Jakob. Ja, jag har tagit med an... Som ni ser här har vi ju en litet smörgåsbord av olika aktuella regleringsfrågor på olika områden. Så det blir ju tvära hopp mellan de olika sakerna. Och jag ska ta med an två väldigt stora frågor, precis som vi haft två väldigt stora frågor här på väldigt kort tid. Så en stor utmaning för er alla att hänga med. Samtidigt kan, du, kan jag säga då att på det här området så finns det inte lika mycket maffiga lagstiftningsförslag som vi precis har haft just nu, utan jag ska försöka beskriva lite situationen och vad det är för frågor som, som diskuteras just nu för att få liksom en statusuppdatering, vad, vad, det är som, vad som är aktuella policyfrågorna är. Men vi har inga på samma sätt skarpa förordningsförslag som ligger just nu och som vi måste ta ställning till. Och de två frågorna som det handlar om det är då upphovsrättsområdet som är ett stort område, som ni vet, väldigt omdiskuterat i relation till, till nätfrågorna. Alla har eh, åsikter om det. Hur ska upphovsrätten eh, utformas? Hur ska den fungera på, på ett bra sätt i en, i en, i en nätmiljö så att den skapar en korrekta incitament att, att skapa samtidigt som den inte hindrar användning och tillgång till information. och, så där. och Det har ju varit en väldigt omdiskuterad fråga. Och den andra frågan är ju då, som är lite mer horisontell. Alltså skär över flera traditionella rättsliga områden. Det är den här frågan om ansvar för olika typer av mellanhänder. Ska de ha något ansvar? De som lagrar information som andra har skapat. De som är Internetoperatörer. Vilka skyldigheter ska de ha i förhållande till intro? och brott som begås på nätet. Eh, och i viss, viss mån har den här senare frågan diskuterats mycket i relation just till upphovsrätts men den är också aktuell när det är andra frågor, liksom förtal och det här med diskussioner och sånt. Är det är också en diskussion om hur mycket ansvar har de som tillhandahåller den här typen av tjänster. Då. Eh, när det gäller upphovsrätten, så kan man ju för att ge en liten bakgrund om liksom hur status är idag, i alla fall som jag uppfattar det... Sen, sen kan man ju som sagt ha väldigt olika verklighetsuppfattning här. Men det som vi har nu det är att vi har en, en upphovsrätt. Trots att vi har en svensk upphovsrättslag så har vi en, en upphovsrätt som är oerhört, i stor utsträckning är harmoniserad inom EU. Och det har visat sig att det här är någonting som är... EU-domstolen har i olika domar också betonat att... det mer än man kanske trodde större delar av upphovsrätten som faktiskt styrs mer av EU-direktiv. Domstolarna har kommit med många, många domar här de, de senaste åren som visar att eh, det här är nästan ingenting som vi nationellt kan säga så mycket om längre, utan det är någonting som ligger under EU-rätten. Och det är viktigt då, eh, att förstå. Det kanske var något man inte riktigt insåg för några år sedan när det antogs olika EU-direktiv och man genomförde det här i nationell lagstiftning. Då trodde lagstiftaren, i Sverige i alla fall, att man hade ganska stor nationell frihet, men sen har det visat sig att det inte riktigt är så. Sen är det ju så, som ni vet, alltså att vi, vi, vi har ett, på, på pappret har vi en oerhört stark upphovsrätt. Jag säga, liksom, upphovsrätten har aldrig varit starkare om man tittar på pappret. Eh, det finns så att säga en starka ensamrätt för den som har skapat något Relativt begränsade inskränkningar i en digital miljö, vad man får göra. Men samtidigt så har vi det här då, nätmiljön, som vi ser att det, det är inte riktigt så att de här reglerna fullt ut efterlevs, för att uttrycka sig lite försiktigt. Så att vi har en ganska stor diskrepans då mellan å ena sidan en oerhört stark lagstiftning och så att säga en efterlevnad som är ganska, ganska dålig. Då. Och det här har egentligen lett, upp, lett, upp till, lett fram till ett antal olika diskussioner om vad ska man ska göra. Då. Alltså en diskussion har varit, och det var den som vi hade till fram för några år sedan, ganska stor utsträckning, vad kan man göra för att upprätthålla de här reglerna som de ser ut nu i lagstiftningen. Det har handlat mycket om sanktioner. Vad kan man göra för att förbättra sanktionerna och möjligheterna att komma till rätta med de som faktiskt bryter mot reglerna? Det har varit en diskussion. Man skärpte, man införde de här IPRED-reglerna, rätt att kunna få ut information från Internetoperatörer. Man tillsatte i Sverige särskilt dedikerade poliser och åklagare som arbetar med det här och så vidare. Och man har antagit sanktionsdirektiv på EU-nivå. Det är liksom en diskussion som har varit. Att man liksom så att säga försöker anpassa verkligheten till, till lagen. Då. Eh, sen har det ju varit andra, en, an, en annan diskussion. Har ju varit, är det som så att det kanske är så att man måste reformera upphovsrätten istället? Att det finns att säga ett fel i upphovsrätten, hur den är utformad i den digitala miljön. Det har också varit en diskussion. Och där har vi hela skalan från att de som säger att nej men vi måste kasta ut hela upphovsrätten. Till de som säger att ja, det kan vara lite mer försiktiga förslag, att vi måste kanske öppna upp för vissa typer av utnyttjanden i sociala medier och sådana saker som, som tidigare inte varit tillåtna men som ändå kanske, kanske är rimligt att man får göra. Man har diskuterat, ska man införa en slags Fair Use-modell som finns i USA till exempel för att tillåta vissa typer av utnyttjanden som då liksom är, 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 anses vara samhällsnyttiga eller av mindre betydelse och sådär. Så det har varit en diskussion som vi ska komma tillbaks till lite också. Vad, vad, vad kan man göra för att ut, förändra själva upphovsrätten då? Kanske, ofta har det handlat om att så säga, be, införa olika typer av begränsningar. Så att, I grunden har vi en ensamrätt, men man kanske begränsar den på vissa sätt så att folk i viss utsträckning får utnyttja verk även utan tillstånd. Det tredje alternativet som man har fokuserat mycket på från kommissionens sida under de senaste, senaste året har ju varit då att försöka förenkla själva rättighetsklareringen eller licensieringen. Det vill säga att ja, men det måste bli enklare att få de här tillstånden för att skapa tjänster på nätet eller använda material på nätet. Det ska inte vara så krångligt och svårt att, att, så att säga, vara laglydig och följa den upphovsrätt som är idag. Och där har det funnits en mängd olika initiativ också inom den boxen, så att säga, för att förenkla möjligheten att klarera rättigheter och kanske i vissa fall eh, un, eh, innanför, införa olika typer av kollektiva lösningar som gör att man inte behöver leta upp varje enskild upphovsman och fråga, får jag utnyttja ditt verk på, på det här sättet? Och som jag sagt, så kanske mer från att varit mycket fokus de senaste åren, tidigare åren på eh, i början av... Eh, 2000-talet här på, på liksom sanktionsfrågan så har det ju blivit, den finns ju fortfarande med naturligtvis, men så har det varit lite mer fokus på de här två senare punkterna skulle, skulle jag vilja säga. Och ska man tala lite grann om då vad är det för konkret som, som så att säga, händer för att förbättra situationen då för att få kartan och verkligheten att ö, överstämma lite mer. Så en sak som vi har infört på nationell nivå och som är så att säga, en, en slags nordisk specialitet det är det att vi har något som kallas för avtalslicenser, kollektiva avtalslicenser. Istället för att, så att säga, behöva hitta varje enskild upphovsman och fråga den om tillstånd. för att lägga ut ditt verk på nätet? Så har man eh, gjort det möjligt då i i större utsträckning, det här har även funnits tidigare, att gå till en organisation som företräder en representativ grupp av, av, eh, av upphovsmän och teckna en licens som även ger det rätt att utnyttja verk av andra upphovsmän än de som är med i den här organisationen. De blir alltså den här licensen får alltså en utsträckt verkan. att de, Den blir bindande även mot dem fast de inte är med i den här organisationen. Och det gör det ju mycket lättare till exempel för de här stora digitaliseringsprojekt och liknande när bibliotek och arkiv ska digitalisera sina samlingar och lägga ut det på nätet. Då är det ju nästan omöjligt att fråga alla om tillstånd på förhand. Det kanske inte ens går att hitta alla de här. Utan då är det här en lösning. Men sen ska de här organisationerna naturligtvis skicka pengarna till rätt rättighetsavare och sådana saker. Så det, det är ett sätt att, så att säga, möjliggöra, eh, som nu finns i svensk lagstiftning, att faktiskt material kommer ut på nätet, att upphovsrätten inte blir ett hinder. Det har ju aldrig egentligen varit syftet med att, liksom, att ha en upphovsrätt, att den ska hindra massa utnyttjande. Utan, utan tanken är ju då att det ska bli enklare att klarera de här rättigheterna och att det ska komma pengar till rättighetshavarna. En annan, ett annat förslag som ligger på bordet just nu, som ni kanske har hört om, det är att det finns ett direktiv om så kallade föräldralösa eller herrelösa verk. Det knyter an lite till den problematiken nyss jag nämnde, att nu i den digitala miljön så finns det ofta så att vi har stora samlingar av information som man vill kunna göra tillgängliga. Liksom med accessen, man ser nätets möjligheter att inte bara ha det i ett dammigt arkiv någonstans utan ut med det på nätet. Men mycket av det här materialet kan ju faktiskt vara upphovsrättsligt skyddat och det finns en, en levande upphovsrätt, men det kan vara väldigt svårt att hitta vem som överhuvudtaget är upphovsman. Och det här direktivet syftar till att förenkla då för de organisationer och framförallt då arkiv och bibliotek och liknande som ska digitalisera sina samlingar och göra dem tillgängliga på nätet med ett förfarande som gör att om man inte kan hitta den här upphovsmannen så kan man ändå få utnyttja det här materialet ändå. Man gör en inskränkning i upphovsrätten om man har gjort en noggrann undersökning och försökt hitta den här upphovsmannen men inte lyckats. Så det är ett litet sätt att begränsa upphovsrätten för att möjliggöra tillgängliggörande och utnyttja nätets fördelar och möjligheter. EU-kommissionen har jobbat med olika typer av förhandlingar inom ett projekt som man kallar för License for Europe. En sån, liksom, sån här st stakeholder-dialog. Vad heter det på svenska? Multi-stakeholder pratade vi om tidigare. <hör> Mångfald. Man, man, man bjuder in en mängd olika aktörer för att diskutera hur kan man förbättra och förenkla licensieringen. Många har varit kritiska mot det här initiativet för man menar att Kommissionen har så att säga, trott att alla upphovsrättens problem kan lösas med effektivare licensiering i alla situationer. Eh, och egentligen, det här är ingenting som parterna egentligen kan komma överens om för de står så långt ifrån varandra. Många menar att ja, men det som behövs egentligen är en lagstiftning eh, istället som, som, så att säga, som är bättre anpassad på det här området. Eh, så det där, många säger väl att det här det blev inte så mycket resultat helt enkelt av det här, det här omfattande arbetet. Då. Det är klart att Sätter man in två mot, motpoler i ett rum och säger ni måste lösa det här så, så går inte det alltid. Utan, nu ligger bollen hos lagstiftaren igen. och Lagstiftaren måste då på EU-nivå bestämma vad man ska göra. Jag kommer alldeles strax tillbaks till det. Och sen kan jag nämna en annan sak som har diskuterats mycket. Det är att man på internationell nivå inom Vipo som är den internationella immaterialrättsorganisationen. Där har man nu kommit överens om ett en konvention om förbättrade rättigheter för synskadade. Och det, ser, det kan tyckas som en liten och apart fråga. Då. men Det vill säga att det begränsar då i viss utsträckning upphovsmannens rättigheter att synskadade ska kunna ha rätt att få, få tillgång till, till verk då i sån form som de kan ta del av. Men det här ser som en stor ändå symbolisk betydelse att man har lyckats på internationell nivå komma överens om det här då, eh, mellan staterna. För det har varit väldigt svårt i många år att på internationell nivå ta fram några gemensamma regler överhuvudtaget för att hela upphovsrättsfrågan har varit så väldigt infekterad. Det har varit lite nord-syd perspektiv då där industriländerna har så att säga velat behålla det starka skyddet medan många sydländerna har velat mjuka upp skyddet och sådär. Så det har blivit mycket symboldiskussioner vid, vid sidan av det man faktiskt har diskuterat. Det som vi kan förvänta oss nu, det är väl att det kommer något förslag från Kommissionen den närmsta tiden på upphovsrättsområdet. Det har aviserats också. Och de frågor man kan tänka sig att, att ta ställning till då tror jag. Det att man, som man ser idag så är det så att varje land har sin egen upphovsrättsreglering även om den är harmoniserad. Och det innebär i stor utsträckning att om du ska utnyttja verk, till exempel en låt, så måste du klarera rätterna, rättigheterna i varje EU-land. Och det kan ju vara flera rättigheter också. Det är både upphovsmännens rättigheter, men även skibolagsrättigheterna och, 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 och artisternas rättigheter. Så det är ett väldigt stort jobb. En sak som ju ligger inom EUs kärna är ju att försöka skapa en gemensam marknad. för Det här. Så det är antagligen något man kommer försöka göra någonting åt. Att man inte ska behöva klarera rättigheterna individuellt i alla länder. Sen finns det lite olika sätt att försöka lösa det här. En annan sak som, som troligtvis man kommer att göra det är att titta på de inskränkningar som faktiskt finns i upphovsmannen. När får jag göra någonting utan att fråga upphovsmannen om tillstånd. Ett sånt situation är ju citat kopiering för privat bruk och sådana saker som ni känner till som finns i upphovsrättslagen. Behövs det nya sådana inskränkningar för, för saker som är så specifika i en digital miljö? En sak som diskuteras mycket är data och textmining. Ska man kunna göra så att man analyserar stora datamängder för att hitta mönster och utvinna ny kunskap så måste man till exempel kopiera de tidningsartiklar eller vad det är för någonting som faktiskt den här informationen finns i. Det handlar inte egentligen om att göra de artiklarna eller de böckerna tillgängliga på något sätt utan det handlar bara om att, så att säga, kunna analysera den data som finns där i. Och då tycker vissa då att ja, men det borde man få göra utan att fråga alla om tillstånd för att bara göra den här data mining i den här analysen. Och då behövs det ett, ett särskilt undantag. En annan sak som har diskuterats, kan man istället införa ett sånt här allmänt fair use-undantag? Ett mer flexibelt undantag i upphovsrätten. Att du ska få göra de utnyttjan av någon annans verk som är rimliga med hänsyn till ett antal olika kriterier. Idag har vi ju så att säga, som sagt bestämda inskränkningar. Privat bruk, citat och sådana saker. Men, men en del har då föreslagit att man ska öppna upp det här lite mer. Det ska bli lite generösare. Men det är naturligtvis också väldigt kontroversiella frågor. Och en sista fråga som man ser över är om man ska ändå måste göra några förändringar eller sanktionerna. Alltså bättre möjligheter att faktiskt få stopp på de intrång som, som sker. Många gånger handlar det om... Det som är populärt nu är ju sådana här utländska sajter som ligger utanför EU i länder som där det inte finns något upphovsrättsskydd eller i alla fall inget effektiv upphovsrätts... Eh, upprätthållande av upphovsrätten. Och sen blir det tillgängligt även inom EU. Va, vad kan man göra åt det här och vad ska vara rätt strategi kring, kring den typen av frågor? Och då glider vi osökt in på Nästa fråga då. Det andra området som jag lovade att säga någonting om. Eh, nämligen mellanmansansvar. Jag har satt det lite inom citationstecken här. För det är ju väl inget riktigt etablerat eh, begrepp. Även om Per Strömbäck som sitter här försöker lansera det med, med, med stor frenesi. Så att nu har jag gett upp och använder det begreppet här istället. <laughs> ja, ja, okay, ja. Eh, eh, och eh, eh, Bakgrunden till den här diskussionen är ju egentligen vad, vad är speciellt med internet här? Ja, det är egentligen det att på nätet så går det ju eh, göra väldigt mycket fantastiska saker som vi har pratat om här idag och som, som vi vill att nätet ska användas till. Men det går ju också att användas till sånt som vi inte att det ska an användas till. Men ett problem är ju att det ofta kan vara svårt att ingripa mot den som egentligen begår det här brottet eller upphovsrättsintrånget om, eh, om det är det det handlar om till exempel. Eh, det har gjort att det har blivit ett stort tryck mot de som så att säga, tillhandahåller olika typer av tjänster. Kan man ålägga dem att göra vissa saker och för, i, i syfte då på att på något sätt begränsa de här negativa sakerna? Då kommer man obönhörligen in på olika typer av motstående intressen. Om man säger att någon är skyldig att ingripa mot olika typer av kommunikation så kommer man in på yttrandefrihetsaspekter. Inte på det sättet att man aldrig kan säga att den som, den som tillhandahåller en tjänst på nätet ska ha någon skyldighet att göra någonting. Men, men om man ålägger dem för långtgående skyldigheter så finns det en yttrandefrihetsdimension i det här. Man kommer hellre att ta bort för mycket än för lite. Man, man kommer alltid när man blockerar och filtrerar någonting så råkar man få med sånt som inte ska tas bort och så vidare. Så här har man en, en svår intresseavvägning som har diskuterats i väldigt stor utsträckning här de senaste åren. Och i praktiken så är det här massa olika rättsliga frågor. Det handlar om, ska man ha ett direkt ansvar för vad någon utnyttjar en tjänst för? Vi har hela Pirate Bay-diskussionen. Alltså. Kan man bli medverkansansvarig om man tillhandahåller en tjänst? Ja, det kan man under vissa förutsättningar om man har insikt i vad något används till och inte ingriper mot det. Men sen har du också frågan, kan, man, kan en domstol förelägga en aktör att ingripa på visst sätt mot någonting? Eh, mer proaktivt. Och då har vi hela den här diskussionen som vi har sett i många andra länder bland annat. Om, om domstolar förelägger internetoperatörer att blockera viss internettrafik till exempel. Möjligheten att komma åt till exempel Park Bay eller andra webbplatser där man tycker att det pågår brottslig verksamhet. Eh, så det är också en fråga som, som diskuteras eh, nu. Och det kom senast idag ett förslag till avgörande från den så kallade generaladvokaten inom EU-domstolen om just den här möjligheten för ett, en rättighetshavare att gå till domstol och få ett föreläggande mot en, mot en internetoperatör. Att blockera en utländsk streaming-sajt till exempel som, som begår intrång. Och, och generaladvokaten säger att det, det, det går men det är strikta intresseavvägningar som måste göras för att man ska kunna göra det i det enskilda fallet. Eh, och det här är ett område som endast delvis är EU-harmoniserat. Eh, mycket av det här följer då av den allmänna nationella rätten också. Vad man har för skyldigheter att... Vad man, har för skyldi vad man har för ansvar för medverkan till brott till exempel. Så att det här är en, en svår fråga. Eh, och då för att bara avsluta då. Eh, vad är på gång inom det här området? Eh, ja, för det första så eh, finns det något som heter e-handelsdirektivet. Och där finns det vissa ansvarsfrihetsregler. Att den som är en lagra material eller den som är en internetoperatör. Den har ett visst ansvarsfrihet när man agerar i sin verksamhet. Under vissa bestämda förutsättningar. Och det här har man då gjort en översyn av på EU-nivå och sagt att det här ska vi inte öppna upp. Vi ska inte ta bort den här ansvarsfriheten. Vi ska egentligen inte förändra den. Men det finns ett liggande inom Kommissionen ett direktivförslag som man har tagit fram till ett förfarande för så kallat Notice and Take Down. Att man ska kunna eh, som enskild eller någon myndighet som hittar något material som man tycker ska tas bort från nätet för det är brottsligt. Hur den processen ska gå till för när man kan underrätta en rättighets... Eh, en tjänstetillhandahållare att de ska ha den funktionen. Många har ju det idag att du kan klicka. Jag vill anmäla det här inlägget till exempel och så... så, så eh, är man, är, gör företaget en genomgång. Ska vi ta bort det här materialet eller inte? Men det här ska då lagstiftas om hur den här processen skulle gå till. Men det här förslaget har Kommissionen valt att inte lägga fram. Det här, jag tyckte själv att jag har sett en läckt version av det här förslaget. Jag tyckte det var en ganska bra kompromiss. En bra avvägning mellan de här olika intressena. Att ja, det ligger i många intresse att man måste kunna få bort brottsligt material på nätet. Men samtidigt så måste det göras på ett rättssäkert sätt och man ska inte utsätta de här tjänsteleverantörerna för en, för en alltför riskabel position då. Och man har det här yttrandefrihetsintresset. Men vi får se om Kommissionen kommer tillbaks och lägger fram det här förslaget. Men det har i alla fall blivit stoppat än så länge. Så att vi hade tänkt att det skulle vi prata lite om här idag. Men det finns inte ett, ett, ett faktiskt förslag idag. Utan det så här finns bara en, någonting som man har sagt att man kanske ska äh, lägga fram. Äh, det här målet från EU-domstolen, det nämnde jag precis. Det, det kommer att bli väldigt spännande vad själva domstolen säger om det. Det handlar alltså om vilka skyldigheter kan man ha som internetoperatör att blockera intrångsgörande webbplatser. Vilka möjligheter kan en domstol ha att förelägga en sån operatör att, att göra det. Och, eh, tiden är lite knapp så att jag hoppar över det. Men det finns en intressant dom från Europadomstolen som handlar om ett ansvaret enligt yttrandefrihets... Eh, ett, ett yttrandefrihetsmål från Europadomstolen som är ju något annat än EU-domstolen. Det handlar om de mänskliga rättigheterna då. Som handlar om ett, ett estniskt webbportal som, där det ansågs vara godtagbart att hålla dem ansvariga för de kommentarer som användare gjorde på deras webbplats. En väldigt omdiskuterad dom där från Europadomstolen. Visserligen inte i sista instans, men som ganska intressant. Och det sista man kan nämna som en aktuell fråga som ju pågår här i Sverige på det här området, det är ju att .se, som är ju värd för Internetdagarna, är det en pågående process just nu där åklagare vill förverka ett domännamn. Alltså man vill i princip ta ett domännamn i beslag eh, för att stoppa då en viss verksamhet på nätet. Så I det fallet så handlar det om domännamnet PirateBay.se och ytterligare något. Och Det är också en form av att man så att säga vänder sig till en mellanhand då för att få stopp på en aktivitet som, som i och för sig i det fallet är, är klarlagt att det är någonting brottsligt som pågår där då. Men, men där är det kanske mer principfrågan. Är det rätt sätt att, så att säga komma åt intrång och brott på nätet att ingripa mot mellanhänderna på det här sättet? Så det kommer att bli en intressant. Det prövas just nu i, i Stockholms tingsrätt. Så det är några saker som är på gång inom de här två områdena. Jag ber om ursäkt att jag drog över tiden lite, Jakob. Tack så mycket, Daniel. Det hade så himla mycket spännande att säga så vi är tyvärr inte med några frågor till dig. Vi får ta det på Twitter efteråt istället. Sist ut är... Ja, ja.